Jo, pasti, jag kommer Jo, klara håll den. käften. Pasti. God morgon på er. Jag ser väldigt morgontrött ut. Men jag och Ellen gick och åt typ 2 igår. Och nu är klockan 9:30. Så ja, det var väl ändå helt okej. Okay, men man är trött ändå, okej. Okay. Min kära vän Ellen är här. Och hon är nere nu vid sin bil. För hon har körkort. Och hon byter p-skivor för man får bara stå i 3 timmar. Och bla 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 bla. Men idag ska vi göra en asrolig grej. Vi ska åka på roadtrip! Ah! Vi ska åka på roadtrip ner till Göteborg. Vi ska träffa Signe som bor i Göteborg. Eller Kungsbacka. Och så ska vi sova där i typ 5 nätter eller vad det blir. Så jag tänkte att ni får följa med på det. För att... Ja, vadå för att? Ni får bara följa, eller vadå? Måste jag ha en anledning till det, eller nej? Vi åt guacamole igår, vi gjorde egen. Och sen så lät vi den stå fram under dagen. Så himla fräscht! Alltså himla fräscht! Nu åker vi! Jag har fått ett paket. Jag beställer grejer från Wish hela tiden och så får jag så små julklappar hela tiden. Det är så himla mysigt. Jag tror det är en keps. Jag kände att det är typ 1 eller 2 kepsar. Jag ska se. Här är Ellen. Men hon vill inte synas riktigt. Senare kanske. Nu ska vi in på McDonalds, vi är här i Norrköping. Vi har åkt i, hur länge har vi åkt? 1,5 timme nej, bara. 2,5. Nej, 2. Jag kom med min nya cap som jag fick i brevlådan i morse. Jag låste inte. Nej, hon låste inte. Det är ju standard att gå in på en McDonalds när man är på roadtrip, det fattar ni väl. Vi vill inte äta inne på Donken. Och hur vill vi inte det? Du vill inte. Det är ditt fel. Nej. Va? Se på den här. Så fint. On the road again! Vi har stannat vid Vättern. Jag har aldrig varit i Vättern. Inte Ellen heller. Eller Vättern heter det? Ja. Ja, det är väl Sveriges största sjö. En halv timme kvar. Ja. Fuck vad varmt det är. Hej på er och god morgon. Det är en ny dag. Jag och Ellen, vi åkte bil. Och vi kom fram till Signe och allting bla bla bla. Men vi åkte ju en del av dagen. Och då fick vi reda på det som hände i Stockholm. Och därför valde jag att inte vlogga vidare. För att ja, men jag kände att det fick liksom... Ja, det är inte någon mening att hålla på och vlogga. Wow, liksom. Och jag behöver inte prata om vad som hänt. För jag tror att alla vet redan. Men idag fortsätter vi med en ny dag. Vi ska upptäcka Göteborg. Och så ska vi åka till en sjö. Ni får bara följa med. Vi ska ha roligt! Och vi har precis ätit pannkaksfrukost. Och vi är inne på Signes rum. Det här sängen är helt otroligt. Man åker ner 5 meter. Här är Signes rum ska ni få se. Och så har vi sovit så här. Så jävla mysigt. Här bor Signe. Här är hennes torp med hennes hela familj där inne. Och så ser Signe bor i en lada liksom. Som är här. Ja. Det är det finaste stället jag någonsin sett i mitt liv.
Så nu ska vi bestämma kläder att ta på oss under dagen. Ellen har packat hela sin packning i en IKEA-påse. För att, varför det? Har du ingen resväska eller? Nej, jag orkar inte. Okej, och då tog jag inspiration och packade också i en IKEA-påse. Nu ska vi bege oss. Här är min outfit. Nu ska vi in till torpet. Jo. Nu ska vi ut och upptäcka, alltså jag måste sluta prata gotländska. Ja, nu. Vi ska upptäcka Göteborg. Eller ska vi till Göteborg? Nej, vi ska till Onsala eller? Nu är vi första stoppet i på liksom våra Kungsbacka tour är mässan. Stopp nummer ett, Kungsmässan. Det här ska vi köpa nu. Oreo, lite sån här och lite Nocco. Men Signe har inget lägg. Kan jag inte visa på något annat? Nu har vi kommit fram till, vart var vi? Jag tror det heter Särö, men... Eller jag vet inte riktigt skillnaden. Särö? Jag vet inte skillnaden på Särö och Åh jävlar vad det luktar skit! Nej fy fan vad det stinker! De två svarta skepnaderna, de fördes ihop. Man hör hur de ylar åt varandra. Men det är ingen fin ylning. Nu sammanförs de nästan, med nästan på varandra. Nu åker de iväg och nu tycker de inte om varandra. Nu försvinner den ena ner mot och den andra kommer sen. Vad håller de på med? Det vet vi inte. Kolla på svanen där. Är det gullig? Åh jävlar, den kommer att attackera. Vi ses hemma! Och nu kom Lovis in i stensalen med sitt nyfödda barn på armen. Mattis tog flickan och bar henne runt på en rull. Så, oj, gud det här ljuset är helt otroligt. Klockan är 6 och vi har tänkt äta lite tacos. Alltså det blir ju inte så jättepratiga vloggar just nu. För att Ellen och Signe, de är inte jätte... Såhär, kamera, wow. Som andra youtubers är, men det funkar ändå. Det här blir, jag tycker att det är mysigt ändå. Och vi har tänkt att vi ska åka in till stan ikväll. Och... överraska Ellens syster, för Ellens syster jobbar här i Göteborg. Och hon vet inte om att Ellen är här, så vi ska överraska henne. Och så ska vi kanske käka där också, för hon har typ en liten bar. Hej, sötnos, är du gullig? Det här är Gottfrid. Du Gottfrid, är du gullig, Gottfrid? Nej men gud vad gullig. Nej men, kolla på honom. Du är helt mjuk, är du det? Ja, det är du. Signe, där är kameran, vill säga något? Jag vill bara börja med att säga förlåt. Vegan. Fy fan, vilken dålig människa du är som äter sån här mat. Jag vet. Usch. Att du inte skäms. Help the animals. Ja, help. Så här ser en äkta veganmage ut. Jag vet inte om jag tycker om det här. Jag har provat att jag ska ha lugg idag. Och så har jag en keps. Jag vet inte vad jag tycker, men vi ska till Göteborg och gå på äta middag ute och sådär. Och vi har gjort oss till tre pinglor. Kan jag få vara med och visa upp mig? Ja. Ja, det blev så här. Nej, men nej. Signes pappa bara, jag tycker det var finare förr. Så jag är lite, jag har dåligt självförtroende. Hur gör vi nu då? Downtown train. Nu har vi anländit måste jag säga. Vi har kommit till Göteborg central. Fan vad mysigt det här är. Vad snyggt det var här.
Borde visa Isa typ. Nej, det är sant. Det är kul. Jag vet fan. Du får inte vara här. Nej. Säger inget. Jag beställde sex. Vilken orgasm. Men det är inte trevligt när det bara faller sönder så här. Se på det här. Filma salladen. Det är inte trevligt liksom. Vi är på väg hem. Klockan är 3 på natten. Oj, min lugg. Jag känner att den vill åt andra hållet. Don't do such a stupid thing again. Vi var på McDonald's och skulle äta lite mat. Gud vad det blåser. Jag är en så jävla snygg tjej i kassan. Så jag bara, alltså hon är så snygg jag sett. Och Signe bara, säg det till henne, säg det till henne. Och jag och Ellen bara, jag säger det annars. Och Ellen vågar inte. Och jag vågar inte, så vi gick därifrån. Sen kom Signe då och bara, sa ni inte det? Så blev hon skitarg för att jag inte sa det. Så hon gick tillbaks med raska steg och bara, jag säger det. Så jag går rakt fram till henne och bara skrek hennes namn för att det stod på skylten liksom, på hennes namnskylt. Och bara, du är den finaste människan jag har sett. Och hon var så jävla stressad. Så hon bara, tack så mycket, tack. Och Signe fortsatte bara, du är fantastisk. Hon bara, tack, tack, tack. Och så det var jättemisslyckat. Det var så himla synd. Don't do such a stupid thing again. Uh-huh.